Hallå där mina vänner. Det här är absolut inte samma dag som den andra discgolfvideon, jag lovar. Välkomna, vi kommer köra lite vanlig discgolf nu. Inga konstigheter, vi kommer köra 9-hålare här i Kolbäck. Men vänta, är det någonting mer att säga egentligen? 9-hålare? Vi kör ju 9-hålare alltså, som vi filmar. Ja. Det kommer bli en 18-hålare men vi kör 9-hålare för det är, som sagt, förra 9-hålaren blev 55 minuter lång. Jag tänkte att det räcker för en YouTube-video. Så vi kör en 9-hålare som vi filmar. That's it. Nu kör vi. Glöm inte gilla och subba och så vidare. Först nu tar vi ingen mindre än våran helt egna Federico. Oho! Nej men jävlar! Oj! Mago 3. Den här kostar mitt liv ungefär. Oj, det är mycket. Ja, 100 spänn. Aj, den tar så mycket höjd. Fast... Ja. Tar du mulligan? Vi sa att vi körde med mulligan idag eftersom vi inte har testkastat någonting. Så vill du köra mulligan på en gång eller är du nöjd med den? Ja, det är bara nu du... Ja, exakt. Alltså, för säger du mulligan, du får inte köra på den om det där blir sämre. Jag tror fan att jag är nöjd alltså. Ja, du är nöjd. Okej, okay. Yes. Jag tar med två på en gång. Här har vi en man som tror på sig själv. Tar du mulligan på den där kanske? Jättemycket kanske. Kolla, hade du bara tagit med dig en då hade inte det här hänt. Nej. Hallå. Ja. Ja, men det är lugnt. Du kan få min mulligan. Tack. 100 spänn. Jag tar Fredrik också. Han står till. Det är fan en bra grej. I alla fall nu, jag ramlade, eller menar, Victor ramlade här i förra avsnittet som ni såg. Jävlar vad nära att ramla i det. Jag kom med dig. Du har kört mulligan på den där fan. Nej, den tänker inte ta. Nu ska jag bita. Jag gjorde ju fel, jag skulle ju tagit en understabil på en gång va? Hur har du det? Ja, då kan man ligga jättebra. Oj, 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 oj. Ja, det bra. Den ligger trevligare. Den är fin. Håll i då. Nej. Det var en fin kast. Ja, det var det. Vad funderar du på att göra? Funderar du på att köra en hajs runt hela skiten? Jag tror på dig. Jag är med. Oho. Nej! Den tog tvärnit alltså. Nej. Den där är tråkig. Trippelträd. TT. En enkel hyzer in. MVH Mattis. Ja, men den ligger helt okej ändå. Mando, som vanligt. Ni ser det där. Höger om det måste man gå. Och det gör han. Och det gör han. Ja, den är fin. Riktigt fin. Fick han kicka ut där också. Vi har Victor som kastade den nere någonstans. Ja, lite otur där. Jag lyckades ju dock lägga mig. Så att jag måste köra dropp. Jag drog exakt vänster om trädet tyvärr alltså. Vad satte du på det här hålet när vi körde fel hand? 6. Vilket kastar du på nu? 5. Okej. Okay. Du, det är bara börja köra med högern. Snygg. Ja, faktiskt. Trevligt. Nu ska du lyckas, ja, exakt, på tal och save. Nu ska du försöka göra något lika dunder. Jag måste inte få någon jävla tiga eller någonting här. Det måste hända.
Ja. Det där kallar jag fett. Som sagt, jag la mig alltså exakt bakom han då, typ. Så det var lite tråkigt, så det betyder att jag kommer få ett pliktkast. Så istället för att köra mitt tredje härifrån, vilket hade varit helt sinnessjukt trevligt, då hade jag kunnat fått, det hade varit förbörden det kastet egentligen. Så får jag kasta härifrån, drop zone, och plus ett. Så nu kör jag för par istället. Det är något. Den är ju liksom bara där framme. Det var så nära. Det var nära. Ja, vad fint. Vad har du att säga? Nej, alltså vad har du att säga? Ursäkta att jag gång på gång bara tar korg på såna här sjuka kast och aldrig sätter den i. Alltså, jag kan väl lika bra köra högen egentligen här, men jag väljer inte göra det. Ett aktivt val. Ja, det är trevligt ändå. Would be rad. Ready. Jag har aldrig sett på par det här. Det är birdie där. Kör du för birdien? Ja. Satan. Paret är ju där dock. Ja. Jag är nöjd med det. Ja, det. Moonwalker iväg. Oh, den tog kedjan, det hörde man. Man hör den. Okej. Okay. Ska du och jag bara avsluta de här eller? Du för par. Och det här hade varit kanske mitt par om jag inte hade lagt man då alltså. Men ja, det blev en bugge. Mattis. Viktor. Vad satte ni? Sju. Ett mer än när du körde med höger. Viktor? Sex. Samma som när du körde med höger. Ni kan lika gärna byta hand, det är det vi har kommit fram till. Hålen numero dos. Jag tror jag kommer på hur man måste filma det här hålet. Åh jävlar, en till dunder. Mitt på fem. Ja, riktigt fin. Ligger i stort sett så bra som man bara kan ligga. Straight up asshole. Oj. Den kommer vi behöva leta efter. Satan. Är det du då? Det finns ingen kamera som fångar det. Det finns ingen kamera. Inte ens en drone hade kunnat dragit den här alltså. Jonas har haft på den. Jaha. Men där, dunder. Tillbaks då, tillbaks. Ja, lite sent, men den ligger nog riktigt fint ändå. Ja, då har vi kart där inne. Jag har världens minsta gripa, så jag kan på real komma ut härifrån. Ja. Alltså det är sån liten gripa dock att det är helt inne. Jag tänker testa. Kör på. Nej, det gör jag inte. Så jag tar den här på en gång igen. Ja. Det var ungefär en disk. Diskbredd. Där har vi han. Och den är fortfarande inte så mycket bättre. Det är det som är saken. Ja, det måste jag. Jag kör bara en liten putt ut här tror jag. Så jag ligger alltså här på tredje kasten. Jag kör min fjärde. Där ligger Fredrik på sitt första. The more you know. Men skillnaden på oss var att jag kommer att sätta den i korg, det kommer inte han göra. Nej. Inte du eller? Nej. Tyvärr. Jag skulle ha kört pearlen. Rakt i korba. Ja, det blir det. Det blir det. Den är tuff. Ah, jag är fin ändå.
Oj! Jag fastnade lite. Ah. Ah. Synd. Nej! Hur är det möjligt? Eller va? Jag såg den typ. Ja, okej. Den låg ju balanserad. Oj! Säkert. Nasemannen brukar kalla mig. Får korgkammaren ha det. Säg inte till regeringen bara. Nice! Vad var det? Det var paret alltså. Det är en stabil. Even, alltså den är sjuk på de två första. Jag skulle säga att de fyra, eller framförallt de tre första hålen, är ju de svåraste typ. Jag tog en lastning först, att det är i princip packat. Ja, den är trevlig ändå. Där kan du absolut rädda dig ifrån. Vad fan är det som händer? Va? Vad är det för jävla disk du har? Ja, men såg du inte den där? Vinden vill ha. Eller var den som gjorde samma parett? Åh, den där är dock trevlig. Jag tror det ligger oerhört bra där. Den ligger nedanför stammen. Han tog i trä. Han gjorde det? Ja. Dåligt. Åh, jag är faktiskt glad. Bra trä. Ja. Han stannar där. Nej. Mamma i alla fall. Ja, synd. Hade du bara fått några decimeter upp på den där så. Fredriks första kast alltså, det är oerhört trevligt. Åh nej, åh! Nej! Gud, jag tror inte jag fick med det där. Han drar seriöst elledningarna. Och de räddar honom. Pass på, Albert, nu är det farligt. Jag visar ju rullarna förra vind. Han är trevlig ändå. Det är inte så mycket. Åh, oh, tillbaks! Precis! Åh, oh! Ah, det är fin! Jag försöker till och med köra lite mera. Nej! Den är tuff, som sagt. Jag skulle bara lagt fram mig, alltså. Jag försöker inte få lite längd på den. Man ska ju alltid vara hjälte, liksom. Det är ju så det är. Man ska ju alltid vara hjälte, det. Alltså, kolla på det här glipan jag har här. Exakt här ska jag försöka dra. Om jag lyckas med det här. Det är nästan så att jag vill att du ska gå och filma där så att de ser rullen. Jag kliver ut så fort jag kastar. Ja, det är dyrt. Det är så jävla alltså, dyrt. Om vi säger så här, ingen kan säga att det är feg i kommentarsfältet i alla fall. Så är det bara. Jag försöker det. Jag försöker. Nej, jag måste ju testa igen. Det är bara så det här. Nu är jag lite upp med det här i alla fall. Rullar in i skogen. Så det här hålet kommer alltså inte komma med i videon. Nej. It ain't too bad. Det blir så som man ser i alla ljusfilmer. Nu går vi upp till hål 3 sen bara. Det är ljus med min fjärde. Exakt. Nu går vi upp till hål 4. Var det där ditt... Nej, var det bara fjärde. Var det en test? Tar du... Som att jag inte visste. Rax. Det här är mitt sjätte, så jag lär ju sätta den här antar jag. Det lär du göra. Jag tror på det. Det gör jag inte. Ja, den är inte dålig. Den är fin. Ja. Den är bra. För paret. That's it. Oh, vad tur att den tvärnitade. Holy shit. Ja, det var fan parchansen där. Oj,
bra filmat, tack så mycket. Fin bugge där. Fin whatever där, jag väntar. Vad sa du? Dubbel. Bugge. Var det bugge? Ja. Han är fin. Vi kan säga att jag också får bugge här, va? Gud, jag vet inte vad det här blir. Det blir mitt sjunde. Ja, det måste bli mitt sjunde, tror jag. Ja, bra. Det är lugnt, jag bjuder på den. Som sagt, alltså, de brukar kalla mig här diskbågarna, alltså. De brukar säga att jag är liksom lite grann Simon Lisotte i det här sällskapet. Alltså, jag försöker gå för de här omöjliga kasten, liksom. Hål 4. 7 måste jag ha fått. Eller 8, 7. Nej, 7 tror jag. Eller? Jag vet inte, skriv vad fan du vill, men fan bryr sig. Oh! Den tog nit, va? Oj, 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 oj. Jag tror att den här ligger så bra den kan i stort sett. Tillbaks då, tillbaks. Nej. Oh. Fin, fin, fin. Jaha. Då ska jag göra detsamma då. Det ska väl inte vara så jävla svårt, eller? Nej. Det är mycket lättare än vad det ser ut. Mm. Det känns som en berserk igen då. Det gick inte så jävla bra förra gången. Inte ett hål han kastar på. Den där flyger ju fint. Den här lär du lägga dig på. Ja. Jag kan inte kasta. Jävlar. Eller? Jag landade ganska sjukt här alltså. Jag vet inte om det riktigt syns, men det är en, om du höjer kameran kanske syns. Det är en träd där uppe som har Mando. Vi har Mando där, så han tittar på den här korridoren. Det vill man se till att göra det. Kom ut där. Jag tror jag la mig ganska sjukt på någon. Ja. Så vi inte riktigt vart det landar, men det blev säkert bra. Så har vi Riktal. Ja, du såg så rätt i alla fall. Åh, den är lugn. Hur lugn som helst. Jäklar vad vinden har tagit mycket av den här dock. Tur med kicken, men otur med rullen. Nej. Åh, den är dryg. Den är dryg. Vilken siluett du blev alltså. Aldrig har du varit snyggare. Ja, jag är trevlig ändå. Jag är ju van med saker. Det gör ganska lätt. Har du näckt med finningen här eller? Hej man. Den vek noll vek där. Forehand Fredde, FF som vi brukar kalla han. Tjena vinden. Han blev trevlig ändå. Oh, vinden. Fin där. Va? Ah, där landade den. Där stod jag. Okej. Okay. Risken när man ska fixa korgkäm. Jag håller på kuken den här gången då. Fina. Vänta, satte du på det med andra ord, Victor? Den är sjuk. Här, du kan... Håller på vållan här. Hål nummer 5. Jag var lite osäker på vad jag fick på förra, by the way. Så vi skrev 6. Så ni kan ju säga om vi har rätt eller fel på den. Jag tror att det var 6. Kan ha varit 5.
Men jag väntar. Skriv i kommentarsfältet. Vi har säkert skrivit fel på andra också, ska du se. Vi kommer lägga upp skåret liksom här, hur vi har trott att det var. Ja. Sen får ni säga om vi har fel eller rätt. Det är upp till er. Nej! Den där var... Mm. Viktor, ursäkta, jag hade inte munnen öppen. Nej. Nej. Fan. Viktor gjorde en skön munsnyddning rakt i min mun en gång. Det var jättegott. Perfekt i coronatider. Tjena vinden. Åh! Oh! Oj, oj, oj. Nej! Ja, ah, den är sjuk. Win, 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 win! Och sen, åh, nej. Den är... Alltså, den är ju typ parkerad. Herregud, vad fan är det med Fredde idag, alltså? Ja, jag tar någon mig så ska jag visa hur man gör. Vilken är det? Virus. Vinden kommer inte hjälpa dig. Jag vet inte varför jag håller på att insistera. Det var fan. Ja, bra. Ja då. Kanske jag har landat lite bättre. Ja, det kunde du. Not gonna lie. Jag tänker testa bara en... Jag vet inte. Super Heiser forehand. Den lät bra. Den lät bra. Det lät som att fan... Det lät som att jag... Förstod vad jag sa, ja, typ. Den är bra. Stanna, snälla! Nej! Nej du. Den går OB. Vägen där nere är OB, så du vet. Aj! Åh, oh, vad tur! Snyggt! Hörde fan som är hett från andra. Ja, det fanns. Det är inte gira. Fortfarande en testputt för han. Ja, bra Viktor. Riktigt fel. Fan, jag åkte för långt. Tar en ny korrekäm. Bra. Ja. Fredde landade. Helt OK. Börd i chansen. Han är nervös. Men han sätter den lätt. Bra birdie. By the way, om ni gillar videon, glöm inte att faktiskt gilla den. Det uppskattas mycket och hjälper mig, tror du eller ej. Subba gärna också. Det är trevligt. Vi kommer köra en ny video varje dag klockan 18.00. Vilket är intressant. Så vi försöker kötta ut ganska mycket nu. Och ni kommer säkert få se diskfågarna några fler gånger för den delen. Så kommentera gärna också förresten om ni har några roliga idéer på vad vi kan göra. Vi har ju kört med fel hand, vi har kört med putter only, vi har kört ripped revenge. Har ni några andra roliga förslag? Lägg dem där nere. Vinden har varit dålig. Alltså den där jävla disken. Du ska ju typ inte kasta något annat, det där är helt sjukt. Det är det bästa jag sett på det här hålet. Jag tror faktiskt det. Fan, du sköter dig. Aaaaah! Jag förstår inte varför jag fortsätter. Ska du ut och svala också? Nej, nej. Oh. Det är inte att du åkte runt på bilen. Det behöver jag inte. Ja, 5 och 6 tar jag fan. Ja, det är som hittat. Ja, min hyra. Ja, men den ligger helt okej ändå. Den här är också bra, kanske. Den ligger på fair i alla fall där uppe. Pass på. Pass på. Ser du linjen? Jag ser linjen. Ser du den, Matti? Oh, då! Eller? Ja, men det är hur lugn som helst. Ja,
den är. Så vi har alltså hållit på och letat efter Viktors disk. Nu hittar han den. Sinnessjukt bra alltså. Så! Jag gjorde alltså det sjukaste torkastet någonsin. Det var någon viss person, jag tänker inte nämna några namn, men det var en viss person i det här sällskapet som glömde filma. Jag kommer visa vart jag ligger sen i alla fall, okej? Okay? Nu är det dags för honom att kasta. Stänger du av nu eller? Ja, jag stänger av nu. Ja. Exakt när du kastar. Ja, bra. Tror du ligger ganska schysst där ändå? Ja. Oh. Mycket trevligt. Jo då. Här landade jag alltså med toren. Det var fan ett stabilt kast ändå. Ja, det var bra kast. Faktiskt, det var riktigt trevligt. Så jag ber om ursäkt till de som tittar. Det kan vara ett av karts bästa kast faktiskt. Jag har inte gjort så många alltså. Jag vet inte hur jag ska kasta ut den här då. Vet du vad jag får göra? Nej. Jag får göra så här. Ja. Du tar ett bättre kast därifrån. Det får duga. Där har du en putt. Parputt för kart. Snyggt. Nice. Parputten här för Fredde. Den är fin. Ja, och vi ligger parkerade så det är bara täp in. Hål 7. Ganska brunkigt hål det här, men alltså det är så sjukt. Fredrik kommer ta personligt rekord idag, det är bara så det här. Ligger plus 2 va? Det är helt sjukt. Bra jobbat. Nej, Diamond, du ska vika av in i skogen och gå igenom skogen, tänker jag. Men vad ska du göra sen? Då ska du ju filma härifrån. In i skogen där. Ska du in i skogen? Tillbaka och komma ner på vägen. Alltså det är okay. På typ 2-3 meter där. Så det finns liksom. Det finns. Och är det någon som gör det så är det Viktor. Aj. En deskolor. Ja, det ligger fan. Fan schysst ändå. Undrar om det är någon som någonsin har fått is på den här. Ja, ja. Ja. Va? Är du seriös? Ja. Sluta nu, sjukt. Ja, men då kör vi då. En i klubben har gissat den 3 gånger. Ja, men då gissar jag första nu, så tar de andra 2 sen. Du... Den är inte dum, vet du. Den gick igenom exakt allt. Oj, jävlar. Snyggt. Det är min bästa kast hittills, tror jag. Åh, sen tillbaka. Åh, oh, jag tror faktiskt löven hjälpte dig. Ah, synd att den tog där bara. Jag tror att det hade varit livsfarlig annars. Nej, fint ändå. Viktor försökte och det måste man ge honom. Ja. Såg inte riktigt vart den landade, men ganska trevligt ändå. Bara stå exakt bakom disken. Här landade Fredrik. Vad intressant. Den är bra. Oh. Parkerad. Det blir par på den här också alltså, Fredrik. Det här är oförskämt. Riktigt oförskämt. Här la jag mig på första. Alltså jag har for real en birdie-chans. Den är helt sinnessjuk. Ja. Den är far garanterad. Parkerad. Parkerad. Såg lite ut som en sån här
bergsget ett tag där. Par. Easy par. Bugg eller? Eller var det bara för dig också? Nej, bugge. Aj, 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 aj. Victorius, fallen. Så par för mig och Fredrik, det händer inte, men det är kul. Bugge på Mattis och blev det dubbel på dig då? Dubbel på Viktor. Hål nummer 8, näst sista nu då. Oj, det lät sig inte som att den tog tag i någonting typ. Jo. Gjorde den det? Okej, ja. Ja, det här hålet är inte kul. Men samtidigt så är det ju... Det finns ju en annan korridor ut från vänsterkanten. Jo. Jag tror att den här ligger ganska schysst ändå alltså. Kom då. Komsi. Jag kommer testa någonting som jag aldrig någonsin borde testa. En forehand. Falkovic. Forehand, när siffrorna inte spelar någon roll längre. Han borde flexa utan. Det här är ju... Vad gör han då? Ja. Oj! Det där lät som den tog i hårt dock. Hej, hej. Tog i axeln innan jag kastade. Det var ingen bra. Så ska man inte göra. Ja. Skipp på den där sen. Åh, fint. Men vi kom tillbaka då. Jävlar vad den inte kom allt. Jaha, ja. Ja då. Ja. Ja, där är du. Här är Viktor. Det är som en liten slangbälla, jag tror det. Ja, oh, jävla fin parkerad. Är det par 3 eller 4 här? 3 tror jag. Par 3, okej. Okay. Det blir bugge för Fredrik förmodligen. Vad var det, din? Det var buggen. Buggen, okej. Okay. Oh, fin! Vi tar det här pågarna på en gång. Bra jobbat. Buggy. Dubbel buggy. Vad fick du? Viktor? 3 par. Satfläsk här. Snyggt. Sådär ja, då går vi alltså mot sista hålet här. Eller väl, 9:e hålet. På denna Kolbäcksbana. Tror jag ligger ganska tvärsist. Med Matti Sacki här där. Viktor ligger på en andra plats. Och sen har vi Fredrik där som jag tror ligger på +3. Vilket är helt sinnessjukt. Är det +3? Är det +4? 3 eller 4, det är hur som haver extremt bra. +3, ja, sjukt. Kör vi, sista. Ja, trevligt. Fredrik gör det. Easy birdie, gubben. Ja, ta trä då. Åh, oh! Nej, what? Dubbelträ! Så att du savas från backen. Alltså, det där var helt sjukt. Jag tror att jag fick bära den. Alltså, det är dubbelkicka. Den kickar och vinner parat igen. Den kickar vinner tarat in i nästa trä så kickar så att han ligger safe. Alltså det är typ det sjukaste. Det är nästan sjukare än mitt på Järvan. Ja, nästan. Men det är så jävla bra. Ja, det är det där.
Det är fan en på gassiljarden. What the fuck. Ja, ja. Jag ska visa sen när jag filmar tränaren framme. Det var helt sjukt. Ja då, och sen vinner, håller kvar den. Ja, ah, den är fin. Riktigt fin. Det är det grov hajsen. Nej, jag måste ha glidit ur näven. Ja, det glider näven sin åt helvete vad det gled. Ja, du har ju inte en chans att ta dig framåt, så du lär ju kliva ut här. Ursäkta? Ursäkta, utmanar du mig? Jag är inte fegisen! Liggande forehand på en grill. Grenen då? Det här går åt helvete. Ja, det är fan bra. Jävlar, jag ska komma ner! GG's. Sjukt viktigt. Ja, det är viktigt att du ser korgen, för jag kommer faktiskt sätta den. Det är inte den som fegar, även fast det går ner till vänster här. Ja. Hejdå! Okej, så alltså jag måste visa hur Fredrik gick. Han tog alltså tag i det här trädet. Kickar tillbaks, vinden tar den igen. Kickar i det där trädet och lägger sig exakt nedanför. Alltså det är typ det sjukaste kast jag någonsin sett. Nej, han måste ju gå. Nej. Inte? Nej. Han går för parkering. Jag spelar för rundan. Ja, det låter bra ändå. Uff, det är inte en... Det är inte en 100% i parkering det här dock. Jävlar. Det där var också din andra va, Mattis? Ja, de är trevliga. Oj, oj, oj. Här har vi alltså för paret. Svetten lackade där på Fredrik, men han satte den. Par. Mattis sätter paret. Okej, ge mig den. Ge mig korkhämmen så springer jag ner och gör det här. Absolut. Sjukaste, fan jag vet inte vad det blir. För... Men motvinden, det är perfekt det här. För doppelbogen, det får fan gå för. Jag tänkte, du var så mycket motvind, jag tänkte jag måste ta i hårt alltså. Det gjorde du. Sådär ja, det gick lite grann som det gick för mig i alla fall, men det finns en anledning varför du kallar mig Plöjakart och Simon Lisott. Så, tack för den här videon, ge en tumme upp om ni gillar den, glöm inte att subba och en liten applåd ändå till Fredrik som hamnade på plus tre, den är sjuk alltså, riktigt bra. Vi kommer lägga upp spåren här också, säkert hur det gick och så vidare, men sagt gilla, dela och allt sånt där skit, syns i nästa video.